Har du vårt redo eller? Om 30. Okej. Okay. Ah, nice! Hade du det? Det är riktigt nice att han... Nej! Yes! Panik. Vatten, stan är full av vatten. Och här vatten. Ska jag lägga vård här nere eller på river? River. Hade det. Tog han den eller inte? Va? Jag trodde han gick på den där. Nej, det gjorde han inte. Eller han kanske gick på den, men... Och sen bara nej. Ni gick in i min trap. Pinsamt! Akta dig bara nu på saxofon. Kan använda sin sån där som skjuter in dig i väggen och du blir stunnad. Just det. Får jag akta upp och kom. Yes sir. Han har inte mycket HP. Nej, okej. Gillar vi. Ja. Så. Han kommer komma igen. Förmodligen. Så. Nu är det väggar här. Mm. Killa bara. Nej! Nej, jag fick ingen assist. Fan. Ingen assist alltså. Jag fick XP, men... Fitta! Var det creep på vägen? Min ward. Kan han gå bi eller? Nu var väl. Jag tackar inte ni tror om pengarna. Jag backar. Ja, gör det. Han vill verkligen döda. Ja. Ja men. Sorry boys. I keep the fuzzy patch to play. Här. Ja. Så du kan ju sticka om du vill. Nej, jag skiljer. Jag fick en utav alla dem. Jag lägger vård i ribben här igen. Ja, gör det. Där kommer han.
No. What the fuck? Hjälp, jag är fast i den här! Blood! Ja. Ja, där dog han. Spring tillbaka, Campus. Aj, fan. Ja, spring, spring. Det är chill, det är chill, det är chill. Det är chill. Det hade varit perfekt för Indien där. Åh ja, jag har inte manat tyvärr. Nu kommer en till här. Det är ju så tråkigt efter nu. Har jag mana men då syns det inte. Den har Caves kvar borta. Fan. Ska du backa hela vägen då? Precis. Det var precis. Ando. Kan vara så där då. Ja. Fan är han? Ja, han backar. Backa, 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 backa. Run for your fucking lives! Första gången jag inte... Har dödat någon än? Jag har dödat en! Jag kunde fått en till, men... Nej! Nej då! Ta bort eller? Va?
Ska du ta bort eller så tar jag gå runt mitt? Jag tänkte. Jag tänkte ta bort i alla fall. Jag springer bort med. Akta dig ändå. Akta dig då. Han får springa tillbaka, springa. Ja, det är en gång. Jag har inte använt mitt, min health potion ännu. Ah, fan också! Nej, han bara gjorde skada för mig. Det är lite. Ja. Men slå henne. Hennom. Så vi finish alla. Ja, det kan vi göra ifall du vill. Jag ville gå B. Jag backar väl. Han bör spring. Jag kollar på så att alla kommer tillbaka. Ingen med det. Går bäst för våran längre. Går bäst för våran lane. Ja. Det är tack vare oss alltså, det är bara du och jag som gör. Bara du och jag. Yeah. Det är bara du och jag som gör allting. Ska du springa bort igen eller? Nej, jag, alla, det kan vi göra ifall du vill, men jag ska ta blåbuff inte. Jag visar mig. Nej, no. Kommer mitt. Topp, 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 topp. Lätt en bil. Jag drar på topp. Gör du. Thank you.